Naturligt urval. Det naturliga urvalet är det som styr evolutionen framåt, det vill säga utvecklingen av de olika organismerna i världen. Föräldrars gener blandas slumpmässigt hos ungarna, det vill säga när då föräldrarna får barn så kommer ju då, får ju barnet egenskaper av både mamman och pappan. Och det gör då att generna blandas hos de nya individerna. Och beroende på vem som är mamma och pappa så får ju ungarna olika egenskaper. Men också så har ju varje individ två anlag för en och samma egenskap. Vilket gör då att barnen kan bli lite skilt från sina föräldrar. Om det då föds fler ungar än det finns mat till, då är det ju de som är bäst anpassade som överlever. Det vill säga de som klarar sig bäst. Och de som då överlever, det är ju de då som fortplantar sig och för sina gener, sina egenskaper vidare. Det är det ena sättet. Det andra sättet som förändring kan ske på, det är att det kan ske mutationer, det vill säga plötsliga förändringar i DNA-molekylen som gör då att det blir nya egenskaper. De flesta mutationer är dåliga och leder till att individen dör, alltså inte klarar sig. Men ibland så sker det lyckträffar. Ibland så sker mutationer som ger mer livsdugliga individer som klarar sig bättre. Och de då kommer så småningom då att föra de här generna vidare om mutationen har skett i könscellerna. Och det betyder då att om den här mutationen är en lyckträff så förs de generna vidare. Och de kommer att konkurrera ut de djur eller individer som är mindre livsdugliga. Om nu den här giraffen på bilden är resultat av en mutation eller att generna har blandat sig naturligt generation efter generation, det har jag ingen aning om. Vid sidan av det naturliga urvalet så finns det också ett sexuellt urval. I vissa arter så slåss hannarna om honorna. Och då är den starkaste individen, alltså den som är bäst på det här slagsmålet, vad nu slagsmålet går ut på. Det kan vara att gå upp sig och vara stor och ståtlig. Och, vi har något som kallas för orrspel till exempel. Men det kan också gå till så att honorna väljer hannar. Vi har en talgoxe här på bilden och på våren så sjunger ju fåglarna. Hanarna sjunger vackert för honorna bara för att locka till sig honorna. Och då är det honorna som väljer den som sjunger vackrast. Och det sexuella urvalet, om vi nu har en talgoxe som sjunger vackrare än grannens, eller talgoxen i grannträdet. Då är det ju faktiskt den som sjunger vackrast som får föra sina gener vidare. Och det vill säga alltså att det sexuella valet avgör vilka individer som får föra generna vidare. Och sen så träder det naturliga urvalet in och bestämmer vilka av ungarna som överlever. Urvalet ger alltså förändring. Slump, genom slumpmässiga kombinationer eller mutationer. Men det är urvalet som gör anpassning. De som klarar sig bäst i miljön och överlever. En liten sammanfattning på sammanfattningen. Förändringen beror på tre olika saker. Eller rättare sagt, den kan bero på slumpmässig blandning av generna efter generation och efter generation. Det kan bero på det sexuella urvalet. Men det kan också bero på mutationer. Och när den här förändringen har skett så tar det naturliga urvalet över och bestämmer vilka som överlever. Den som är bäst anpassad till sin miljö överlever och tränger ut de som är mindre anpassade.